Hejsan, mitt namn är Akiko Al. Jag jobbar som politisk rådgivare vid den civila enheten på TSD Mazar-e Sharif, där era anhöriga för närvarande tjänstgör på FF23. Just nu befinner vi oss i Sarpol, ungefär 3 timmars bilfärd från Mazar-e Sharif för att delta på en transitionsceremoni. Transitionen i Afghanistan innebär att de afghanska säkerhetsstyrkorna, det vill säga polisen och militären, successivt övertar säkerheten från ISAF. Och just nu väntar vi på en delegation från Kabul innan ceremonin kan starta.